Hej! I dagens program tänkte jag att vi skulle prata lite om hur man blir av med en kompis som man inte gillar. Här är lite olika sätt. Till exempel, du säger till honom rakt ut bara så här: nej, jag ska gå på fest. Vet du inte vad du pratar om? Eller så skyller du på när han kommer till dörren: nej, jag är sjuk. Jag får nog gå och lägga mig. Jag känner mig inte alls bra. Eller så har du den här varianten: har du sett dig i spegeln? Du ser ut som ett troll. Kanske man inte säger. Och sen har du den sista då. Då är man ärlig: nej, jag gillar faktiskt inte dig. Ja! Du kan ju dra en lögn. Men det är inte så lätt att vara ärlig mot en kompis. Tänk på det. Ett liv. Vad är ett liv? Det är inte lätt att leva. Man går igenom både motgångar och medgångar. När man är 25, då är det lätt att leva. När man blir äldre, då blir det svårare. När man är 50, då kommer krisen. Så var rädd om ert liv. Slösa inte med er på banala saker. Lev ut och lev nu. Vad ska vi laga idag, Anna-Lena? Vi ska laga lite sallad och kött och är det väl vad? Ja, en köttgryta. En köttgryta ska vi göra. Ja, med ris. Med ris. Ja. Ja, och en sallad. Just precis. Ja. Så den ska vi skära i bitar. Kul. Ja, det gör vi så. Jag går upp och ställer lite glas här. Lite där va? Lägger i blomkålen först. Ja. Ja. Där köttet här snart. Åh, Anna-Lena, inga fingrar nu med det. Nej. Det är varje torsdag ni lagar mat. Ja, varje torsdag. Nu kör vi bara så att det här klipper vi sen bara. Ett liv. Vad är ett liv? Det är inte lätt att leva. Man går igenom både motgångar och medgångar. När man är 25 är det lätt att leva. Hej och... Nej. Jag fel. Ett liv. Vad är ett liv? Det... Jag bara, oh, ja, det var förbannat tjort. Vad säger jag? Jag vet inte. Jag vet inte vad jag pratar om längre. Jag får ta det lugnt ibland med.